Hej och välkommen till WIP Media och kanalen där vi pratar produktion och utgivning av böcker. Anders Nyman heter jag och det här avsnittet ska handla om något som skrämmer slag på de allra flesta författare ute i vårt avlånga land. Det är riktigt läskigt, det är någonting man gärna inte vill få och ta emot och det är någonting som i många fall kan ge upphov till enorm ångest. Jag pratar om kritik. Ja, idag så ska alltså avsnittet handla om kritik. Och man kan ju fråga sig varför skulle man vilja utsätta sig för kritik? Det känns ju nästan så här kontraproduktivt att man liksom ber om att få stryk, men det är ju inte riktigt det handlar om. Kritik har framförallt två syften och det ena det är att utveckla dig som författare, som utgivare, som kreatör, omslagsmakare, vad det nu handlar om. Och det andra är att utveckla det projekt du just nu jobbar på. Alltså har det två syften och bägge två handlar om att utveckla något. Och det är ju därför vi både vill och bör utsätta oss för att ta emot kritik. Kritik är inte, om det utförs på rätt sätt, något negativt utan det är faktiskt någonting som tillför någonting. I det här avsnittet kommer jag inte gå igenom det psykologiska med att ge kritik eller hur man reagerar neurologiskt när man får kritik och så vidare. Det där finns massa andra YouTube-kanaler ni kan kolla på som förklarar det på ett bra sätt. Utan jag tänker fokusera på var man kan få kritik och lite grann varför, det har vi varit inne på det här, men lite grann varför och vad det kan ha för syfte och sånt. Det är de aspekterna framförallt jag tänkte att vi skulle kika på. Så vi har redan konstaterat att syftet med kritik är att utvecklas, både som författare och utveckla det projektet, det manuset man gör eller det omslaget man jobbar med eller den baksidestexten man håller på med. Men frågan är då, var kan man få kritik? Var hittar man folk som är villiga att kritisera en? Och där finns ju ett antal olika källor givetvis och man kan dela upp dem i två delar. Det ena är källor som man kan klassa som amatörer och det andra är källor man kan klassa som professionella. Amatörerna kan till exempel bestå av din familj, dina vänner, jobbarkompisar och liknande. Helt enkelt personer i din omgivning som kan ge dig feedback på det du gör. En annan grupp är ju till exempel sociala medier, olika Facebookgrupper, olika forum där man kan presentera sitt material och så att säga bli kritiserad av de som då är med i den här gruppen. Och den tredje gruppen det är olika skrivargrupper, alltså fysiska skrivargrupper. Det är väldigt vanligt att författare träffar andra författare i olika skrivargrupper med jämna mellanrum och diskuterar allt möjligt mellan himmel och jord som har med författaren att göra. Men i de här grupperna så finns det oftast en möjlighet att kunna både bidra med kritik och även själv bli kritiserad för det man har skrivit. Så det är, kan man säga, amatörgruppen, det vill säga icke-professionella kritiker heter det, ja, precis. Om man nu tittar på den professionella sidan så finns det ju också ett antal olika yrkesroller som på en professionell basis jobbar med kritik och bedömning av texter och liknande. Och det är ju personer som jobbar som lektörer, som redaktörer. Det finns skrivcoacher man kan anlita som hjälper en att utveckla sig som författare och även specifikt det projekt man håller på att jobba med. De här personerna tar ju betalt för sina tjänster. Och det är ju den stora skillnaden mellan amatörgruppen och proffsgruppen är ju att proffsen tar betalt för det. Och då kan man ju fråga sig, innebär det då per automatik att den kritiken är bättre än den kritiken man får från amatörgruppen? På den frågan ska jag vilja svara ja och nej. Jag tycker att bägge grupperna tillför lika mycket fast på väldigt olika sätt. De tillför värden och information utifrån olika perspektiv. Proffsen baserar ju sin kritik på sin erfarenhet, de vet hur marknaden funkar, de vet vad som säljer, de vet hur man bör formulera sig. Ni förstår vad jag menar. De har ju en erfarenhet i bagaget som gör att deras kritik kommer från en riktning till dig och bör värderas därefter. Amatörerna å andra sidan, de har ju erfarenhet i form av att vara läsare och att så att säga vara konsumenter av litteratur. Och utifrån det perspektivet så kan de liksom komma in från ett annat håll och ge värden och tillföra någonting i din bokproduktion eller i ditt manuskrivande. Så bägge grupperna är viktiga och bägge grupperna tillför något. Och man kan inte säga att de är den ena bättre än de andra. Men om du tvunget
skulle välja någon av de här grupperna, då anser jag att då är det bättre att välja proffsen än att välja amatörerna. Eftersom proffsen som sagt har en yrkesmässig erfarenhet av att både bedöma och redigera och hantera och så vidare. Allting som har med den här branschen att göra. Vad ska man då tänka på när man får kritik? Om du då väljer att till exempel lägga ut en baksidestext till exempel på, i en Facebookgrupp, eller om du lägger ut ett bokomslag i en Facebookgrupp, bara för att ta det som ett exempel nu. Vad ska man då tänka på när kommentarerna börjar hagla in, oavsett om de är positiva eller negativa? Jo, det ena är, vem är det som skriver? Vad har den här personen för erfarenhet? Vad har den för liksom, fackkunskaper inom det som den kritiserar inom? Det är jätteviktigt att man väger personen i förhållande till kritiken som lämnas. För givetvis är det så att du lyssnar ju mer på din bilmekaniker, om det är fel på din bil, vad han har att säga eller hon, än vad du gör på din grannes dotter som precis har sett senaste Fast and Furious-film som tycker att bla bla bla. Där finns ju en skillnad givetvis mellan proffs och amatörer. Och där finns även en skillnad mellan de kommentarer och den kritiken du får i en Facebookgrupp mellan de olika personerna som kommenterar, baserat på deras respektive erfarenhet och kunskap och så vidare. Va? Alltså måste man väga vem är det som säger någonting och vad har den personen för auktoritet helt enkelt inom det den kritiserar. Det andra är att väga kritik mot varandra. Om större delen av de som kritiserar säger att kapitel 1 är strålande, det bästa de har läst, men så finns det en eller två som säger att det var det sämsta de har sett, de förstod ingenting och det var bara rörigt. Då måste man ju väga de här två olika källorna för kritik mot varandra och titta både på antalet personer som har sagt det och på hur de framförde, och därmed kan jag säga okej, två personer tyckte det, 82 personer tyckte det, då är det antagligen det som gäller. Då jag går på dem. De här två som inte gillar det, tyvärr, de får ju liksom helt enkelt bli överkörda, om man säger så. Deras åsikt i alla fall, när det gäller den här grejen. Så det är viktigt att väga kritik mot varandra, och där kommer vi även in på en annan grej, och det är just det här med vad en person säger. För när en person säger någonting så innebär inte det att det är en person som tycker det här sett ur ett större perspektiv. Utan man brukar i olika sammanhang tala om de 100, 1 mot 100. Det innebär att om en person kritiserar dig för någonting, då kommer antagligen 100 personer att tycka samma sak. Och det där kan man ju ta med sig. Det är givetvis viktigt, för är det en person som påtalar någonting och ingen annan nämner någonting om det överhuvudtaget, då kan man ändå tänka att okej, men då är det en person som har sagt det. Det motsvarar minst 100 personer som tycker det. Är det kanske någonting jag bör titta på och förändra och justera? Däremot är det givetvis så att om en person tycker att det ska ändras och 99 inte gör det, då är det ju rätt uppenbart hur man ska tänka, för då är det ju ännu fler som inte tycker att det ska ändras. Men just när man får de här enstaka kommentarerna från folk, och det kan ju vara detaljer, men det kan ju gälla allting från ett ord som de inte förstod till att det är fel färg på omslaget eller vad som helst. Men när det är en person som säger det, så ha ändå i baktanken att är det en, då är det 100. Det är en rätt bra så här kom ihåg regel. Om vi nu ändå ska titta lite grann på hur man ger kritik utan att gå in för mycket på psykologi och sånt där, så finns det ett par saker, tycker jag, som är viktiga att tänka på. Det allra första är att man ska vara ödmjuk. Personen i fråga som du kritiserar har lagt ner en massa arbete på att ta fram det materialet den nu ber att få kritik på. Och då får man också ha med det i beräkningarna att kanske är den personen en sådan som gillar att få raka rör, konkret, hårt och kallt, pang. Men det kan också vara en person som inte gillar det, utan som vill ha alltihopa lite inlindat, lite på med sidan eller silkesvantarna och hantera det fint och så vidare. Och där kommer man väldigt långt med ödmjukhet. Det innebär inte för den sakens skull att man måste sugarcoata allting som man säger. Det är inte det. Men man kanske inte behöver gå fram med en liksom stor slägga så fort man ska kritisera någonting. Det andra är att man ska vara konstruktiv. Det du säger, den information du ger personen som du kritiserar, den informationen ska han eller hon kunna använda för att utveckla det som ni kritiserar. Det ska alltså finnas någonting att ta med sig från det. Alltså, ett exempel. Du kan inte bara säga, det där är fult. Eller det där är inte bra. Eller det där var det sämsta jag har sett. Det hjälper inte att du tycker att det är det sämsta som du har någonsin sett.
Det innebär bara att okej, du tycker att det är det sämsta du har sett, då går vi vidare. Däremot så kan man säga att det där var inte bra för att, på grund av, och man kan även lägga till, har du provat att testa med att istället göra så, kanske du skulle byta färg, kanske du skulle ha större typsnitt, etc. etc. Tänk alltid på att kritik ska alltid liksom följas av någon form av information som tillför någonting. Det ska vara konstruktivt. Och är det konstruktivt så i de allra flesta fall så tas det emot på ett mycket bättre sätt. Och det här gäller ju även sättet man framförde på. Att man motiverar sin åsikt, inte bara att jag tycker att det är fult, utan det kan ju vara att jag har erfarenhet av bla bla bla, därför tycker jag att du kanske borde göra så här istället. Den typen av formulering är så mycket, mycket enklare att ta till sig för den som får kritik än att bara säga att det där var skit. För det hjälper verkligen ingen överhuvudtaget. Den sista punkten som man ska tänka på är att man ska aldrig, aldrig, aldrig någonsin gå till personangrepp. Det ska aldrig bli personligt. Det handlar inte om författaren som individ. Det handlar om manuset, eller det handlar om omslaget, eller det handlar om baksidestexten. Alltså, kritisera och kommentera det. Häng inte upp det på författaren. Säg inte att det här ser ut som det är gjort av en femåring, är du helt dum i huvudet. Det tillför ingenting, det bara sårar och gör folk ledsna. Alltså så bör man bara titta på det konkreta, det så att säga, de kalla värdena, om man kallar det för det. Titta inte på personen, det är helt irrelevant. Och om du undviker personangrepp så blir också givetvis kritiken mycket bättre mottagen av den som du kritiserar. Så om vi ska sammanfatta det här då lite kort. Vad har vi lärt oss de här minuterna nu? Jo, det ena är att kritik är bra. Man ska vilja ha kritik. Det finns ett värde i att få kritik. Kritik är inte någonting negativt. Och även om man kanske, ordet i sig är ju liksom lite negativ ton på att man kritiserar någon och så vidare. Men kritik är bra. Det andra vi har lärt oss är att kritik är bra eftersom det utvecklar dig som författare eller som kreatör. Det utvecklar projektet, det utvecklar omslaget, det utvecklar baksidestexten, hela manuset, vad det nu kan handla om. Kort och gott, kritiken leder till en förbättring, det leder till en positiv utveckling. Därför är kritiken bra. Och den tredje punkten, det är att kritik är förbaskat tufft att hantera. Det är jobbigt med kritik. Kritik är någonting som lägger sig som en stor, tung, våt filt över en, och det är jättejobbigt. Det tycker alla. Det handlar inte bara om dig eller du som sitter där uppe. Det handlar om alla. Alla tycker det är jobbigt med kritik, oavsett vilken nivå man är på inom den svenska litteraturen. Det handlar inte om vem man är, det handlar om att kritik är jobbigt, oavsett vem det är. Därför kan det vara viktigt att man framför kritik på ett konstruktivt och positivt sätt, så att det blir så lite fuktiga filten som möjligt, så att det underlättar för den som tar emot det. Och har man allt det här med sig så blir vi allihopa bättre, både på att ta emot kritik och på att lämna kritik. Och då kan vi tillsammans hjälpas åt att lyfta varandras böcker, låta varandra så att säga ta plats och komma vidare och nå det här drömmålet som de allra flesta egenutgivare har och de flesta författare har, att få sin bok utgiven, och att den boken som blir utgiven är så bra som det absolut är möjligt. Och med det så är det dags att runda av här. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant, och vill ni följa flera av våra program och våra avsnitt så är det bara att prenumerera på kanalen, så får ni notiser om nya avsnitt om ni klickar på den här klocksymbolen. Ge gärna avsnittet en tumme upp om ni gillar det, och så ses vi igen i nästa avsnitt. Hej då!